Molly och Kalle, ni får otroligt bra kritik av juryn igen. Hur bra är ni egentligen? Alltså, Molly levererade absolut idag. Vi hade jättebra rep idag, jättebra. Klänningen fastnade i dansen. Sjukt tråkigt. Det berömda klädstrulet, vad var det som hände? I vårt intro så gör vi en liten snygging grej där. Och Mollys klack fastnade i klänningen. Och höll kvar där i halva dansen. Vad tänkte du då, Molly? Jag var bara skitförbannad. Men sen så ville jag fortsätta, men du stannade. Ja, jag försökte lösa den i dansen, men Molly bara kämpade på. Hon bara köttade. Hon bara, lägg av, nu kör vi liksom. Och alltså, många andra hade bara stannat upp och freakat ut. Men Molly bara körde liksom. Och det är hur bra som helst. Jag är jättestolt. Och ni löste det, ni fick ju väldigt bra betyg. Vi blev lite arga i slutet också när vi fick loss den. Vi bara, oh yes! Och så kom så här tangoaggression ut. Så det var nästan en liten höjning där. Så det var bra. Med den här speciella relationen ni har fått här under Let's Dance, vad har ni någon fördel med det? Alltså, vad har vi för relation? Ja, exakt. Men att vi går väldigt bra ihop och det är, självklart är det bra när vi tränar. Absolut. Sen kommenterar inte vi det så mycket mer. Liksom. Nu gör vi ett program och vi kämpar på med det. Yes. Vad har ni för relationer? Ja, som sagt, vi kommenterar inte det så mycket mer utan vi fokuserar på programmet. Alltså just nu är det Let's Dance som gäller och allt runt omkring det som har med oss att göra. Mm. Får vi se vad som händer sen. Liksom. Nu vet vi inte. Hur glada är ni att just ni två dansar? Tillsammans? Ja, vi är väl jätteglada för det. Men jag är jätteglad. Alltså det är ju, jag kan inte ha en bättre partner. Så det är jättebra. Detsamma.